Lektion 1. Resesäkerheter. Hej Anna, jag planerar en resa och jag behöver lite råd om vad jag ska packa. Jag hörde att det är viktigt att packa bekväma promenadskor, en mångsidig garderob och en karta. Vad tycker du? Hej John, det är en bra start. Att packa rätt saker är avgörande för en lyckad resa. Låt oss diskutera varje objekt i detalj. Visst, låt oss börja med bekväma promenadskor. Varför är de så viktiga? Tja, bekväma promenadskor är viktiga eftersom du sannolikt kommer att göra mycket utforskande och sightseeing. De ger stöd och förhindrar obehag eller skador. Jag förstår. Det är viktigt att prioritera komfort när du väljer promenadskor. Vad sägs om en mångsidig garderob? Varför är det nödvändigt? En mångsidig garderob gör att du kan blanda och matcha olika kläder och skapa olika kläder med färre bitar. Detta hjälper till att spara utrymme i ditt bagage och ger dig fler alternativ under din resa. Det är vettigt. Jag ska se till att packa kläder som lätt kan blandas och matchas. Nu, hur är det med kartan? Är det fortfarande nödvändigt i denna digitala tidsålder? Absolut. Medan digitala kartor är praktiska, är det fortfarande fördelaktigt att ha en fysisk karta. Det ger en bredare översikt över området, förlitar sig inte på batteritid och kan vara praktiskt i områden med begränsad internetanslutning. Jag hade inte tänkt på det. Jag ska se till att ha en fysisk karta som backup. Vilka andra väsentligheter skulle du rekommendera för en resa? Bortsett från det väsentliga vi diskuterade är det viktigt att packa toalettartiklar, föremål i resestorlek, nödvändiga mediciner och några extra uppsättningar kläder i nödsituationer eller oväntade situationer. Bra poäng. Jag ska göra en checklista över allt det väsentliga och se till att jag har allt jag behöver innan min resa. Har du några andra förslag? Ja, det är alltid en bra idé att undersöka vädret och lokala seder på din destination. Detta hjälper dig att packa på lämpligt sätt och respektera den lokala kulturen. Det är ett värdefullt tips. Jag ska göra lite forskning i förväg för att se till att jag är förberedd för vädret och kan klä mig på lämpligt sätt. Tack för ditt råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att packa lätt, var uppmärksam på eventuella resebegränsningar och njut av din resa till fullo. Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer att hålla alla dina förslag i åtanke och ha en fantastisk resa. Tack igen för din hjälp. Det är mitt nöje. Ha en underbar tid och skapa varaktiga minnen. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare hjälp, tveka inte att fråga. God resa! Tack så mycket. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer information. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 2. Kvalitetssömn. Hej Anna, jag har haft svårt att sova nyligen. Jag behöver verkligen en god natts sömn. Några förslag? Hej John! Jag förstår vikten av kvalitetssömn. Låt oss utforska några strategier som kan hjälpa dig att få resten du behöver. Det skulle vara fantastiskt. Vad kan jag göra för att förbättra min sömnkvalitet? Upprätta först ett konsekvent sömnschema.
Försök att gå och lägga dig och vakna vid samma tid varje dag, även på helgerna. Detta hjälper till att reglera kroppens inre klocka. Jag förstår. Konsistens är nyckeln när det gäller sömn. Vad mer kan jag göra? Skapa en avkopplande läggdagsrutin. Delta i aktiviteter som hjälper dig att varva ner, som att läsa en bok, ta ett varmt bad eller lyssna på lugnande musik. Undvik skärmar före sängen eftersom de kan störa sömnen. Det låter som en bra idé. Jag kommer att införliva en rutin för sänggåendet i mina kvällar för att förbereda mitt sinne och kropp för sömn. Några andra förslag? Se till att din sömnmiljö bidrar till vila. Håll ditt sovrum svalt, mörkt och tyst. Överväg att använda öronproppar, en ögonmask eller vita brusmaskiner om det behövs. En bekväm sömnmiljö är avgörande. Jag kommer att göra nödvändiga justeringar i mitt sovrum för att skapa en idealisk miljö för sömn. Finns det några livsstilsförändringar som kan förbättra sömnen? Ja, det är viktigt att prioritera fysisk aktivitet under dagen. Regelbunden träning kan hjälpa till att främja bättre sömn. Undvik dock kraftig träning nära sänggåendet eftersom det kan vara stimulerande. Jag kommer att se till att integrera träning i min dagliga rutin, men jag kommer att vara uppmärksam på tidpunkten för att undvika att störa min sömn. Vad sägs om koffein och matintag? Begränsa ditt koffeinintag, särskilt på eftermiddagen och kvällen. Det kan störa att somna. Undvik dessutom tunga måltider och kryddig eller sur mat nära sänggåendet, eftersom de kan orsaka obehag. Jag kommer att vara mer medveten om min koffeinkonsumtion och matval, särskilt på kvällen. Det är viktigt att ge min kropp tillräckligt med tid att smälta innan jag sover. Något annat jag bör överväga? Ja, hantera stressnivåer före sänggåendet. Delta i avslappningstekniker som djup andning, meditation eller mild stretching. Det hjälper till att lugna sinnet och förbereda sig för sömn. Stresshantering är avgörande för en god nattsömn. Jag ska utforska olika avslappningstekniker för att hitta vad som fungerar bäst för mig. Tack för ditt råd. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att skapa en bekväm sömnmiljö, skapa en rutin för sänggåendet och prioritera avkoppling. Önskar dig vilsamma nätter och uppfriskande morgnar. Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer att implementera dessa strategier och prioritera sömn. Jag ser fram emot att känna mig väl utvilad och föringrad. Tack igen för din hjälp. Det är mitt nöje. Ta hand om dig själv och njut av fördelarna med kvalitetssömn. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare hjälp, tveka inte att fråga. Sov gott! Tack så mycket. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer information. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 3. Granska materialet. Hej Anna. Jag har gått igenom materialet du delade. Det är ganska informativt. Tack för att du tillhandahåller det. Hej John. Jag är glad att du tyckte att materialet var användbart. Har du haft en chans att granska det noggrant? Ja, jag gick igenom det noggrant. Det finns mycket värdefull information att absorbera. Det är fantastiskt att höra.
Har du stött på några specifika koncept eller idéer som stod ut för dig? Absolut. Jag tyckte att avsnittet om effektiva kommunikationsstrategier var särskilt intressant. Det betonade vikten av aktivt lyssnande och tydliga uttryck. Aktivt lyssnande och tydligt uttryck är verkligen avgörande för effektiv kommunikation. Hittade du några tips eller tekniker som du kan tillämpa på din egen kommunikationsstil? Ja, materialet betonade betydelsen av icke-verbala ledtrådar, som att upprätthålla ögonkontakt och använda lämpligt kroppsspråk. Jag insåg att jag kunde bli bättre på dessa områden. Det är en bra observation. Icke-verbala ledtrådar spelar en viktig roll i kommunikationen. Att vara medveten om dem kan förbättra din övergripande meddelandeleverans. Definitivt. Jag är också fascinerad av avsnittet om övertygande tekniker. Det gav några praktiska strategier för att påverka andra genom kommunikation. Övertygande tekniker kan vara kraftfulla verktyg när de används etiskt och ansvarsfullt. Hittade du några specifika tekniker som fångade din uppmärksamhet? Ja, materialet diskuterade vikten av att bygga trovärdighet, vädja till känslor och ge starka bevis för att stödja argument. Det gav mig en djupare förståelse för övertygande kommunikation. Det är verkligen väsentliga delar av övertygande kommunikation. Att behärska dem kan hjälpa dig att förmedla dina idéer mer effektivt. Täcker materialet några andra intressanta ämnen? Det berörde också betydelsen av kulturell känslighet i kommunikation. Det betonade behovet av att vara respektfull och förstå olika kulturella perspektiv. Kulturell känslighet är avgörande i vår alltmer mångfaldiga värld. Det är viktigt att vara medveten om kulturella skillnader och anpassa vår kommunikation därefter. Hittade du några specifika förslag för att främja kulturell känslighet? Ja, materialet föreslog att försöka förstå olika kulturella normer, vara öppen för att lära av andra och undvika antaganden eller stereotyper. Det gav praktiska steg för att främja kulturell förståelse. Det är utmärkta förslag. Att omfamna kulturell mångfald berikar våra kommunikationsupplevelser. Det är fantastiskt att materialet tog upp denna viktiga aspekt. Absolut. Sammantaget tyckte jag att materialet var omfattande och engagerande. Det täckte olika aspekter av kommunikation som är värdefulla för personlig och professionell utveckling. Jag är glad att höra det. Det är viktigt att ständigt utveckla vår kommunikationsförmåga. Om du har ytterligare frågor eller vill diskutera specifika ämnen mer detaljerat, känn dig fri att nå ut. Tack så mycket. Jag uppskattar din vilja att hjälpa. Jag kanske har några frågor senare. Jag kommer definitivt att komma i kontakt. Tack igen för att du delar materialet med mig. Du är välkommen. Jag är alltid här för att hjälpa dig. Ta dig tid att bearbeta informationen och tveka inte att fråga om du behöver något förtydligande. Lyckligt lärande! Jag ska. Tack. Jag ska få ut det mesta av materialet och sträva efter att förbättra min kommunikationsförmåga. Vi hörs snart. Låter bra. Lycka till med din inlärningsresa. Jag ser fram emot vårt nästa samtal. Ta hand om dig. Du också. Ta hand om dig och ha en underbar dag.
Lektion 4. Marknadsexpansion. Hej Anna! Jag har analyserat marknadsdata och jag tror att vår marknadsexpansion kommer att bli framgångsrik. Hej John! Det är fantastiskt att höra. Jag har också granskat marknadstrenderna och jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss diskutera vår strategi. Absolut! Till att börja med bör vi identifiera vår målgrupp. Vilka är de potentiella kunder vi vill nå? Det är ett avgörande steg. Vi måste definiera vår målgrupp baserat på demografi, intressen och behov. Det hjälper oss att skräddarsy våra marknadsföringsinsatser effektivt. Exakt. När vi har definierat vår målgrupp kan vi utveckla ett övertygande värdeförslag. Vilka unika fördelar kommer vår produkt att erbjuda kunderna? Bra poäng. Vårt värdeförslag bör tydligt kommunicera fördelarna med vår produkt, såsom kostnadsbesparingar, bekvämlighet eller överlägsen kvalitet. Det kommer att skilja oss från konkurrenterna. Håller med. Därefter bör vi bestämma de mest effektiva marknadsföringskanalerna för att nå vår målgrupp. Vilka plattformar eller medier tillåter oss att ansluta till dem? Det är avgörande för en framgångsrik marknadsexpansion. Vi måste undersöka vilka kanaler vår målgrupp använder mest, oavsett om det är sociala medier, onlineannonsering eller traditionella medier. Absolut. Vi bör också överväga partnerskap och samarbeten med influencers eller kompletterande företag. Deras stöd kan förbättra vårt varumärkes synlighet och trovärdighet. Samarbeten kan verkligen förstärka vår räckvidd. Att samarbeta med influencers eller bilda strategiska allianser kan hjälpa oss att utnyttja nya kundsegment och utöka vår marknadsandel. Jag är glad att du ser värdet i samarbeten. Låt oss nu diskutera vikten av kundfeedback och kontinuerlig förbättring. Hur kan vi samla in feedback och göra nödvändiga justeringar? Kundfeedback är avgörande för att förfina våra erbjudanden. Vi kan använda enkäter, kundrecensioner och övervakning av sociala medier för att samla in insikter. Sedan kan vi analysera feedbacken och genomföra förbättringar. Absolut. Genom att lyssna på våra kunders behov och ta itu med deras problem kan vi kontinuerligt förbättra våra produkter och tjänster. Det kommer att stärka vår position på marknaden. Kontinuerlig förbättring är nyckeln till att förbli konkurrenskraftig. Det visar vårt engagemang för att leverera värde och säkerställer att vi uppfyller kundernas föränderliga förväntningar. Definitivt. Slutligen bör vi övervaka och mäta våra ansträngningar för marknadsexpansion. Vilka nyckelindikatorer ska vi följa för att bedöma våra framsteg? Key Performance Indicators, KPI, kan variera beroende på våra mål. Vi kan spåra mätvärden som försäljningstillväxt, kundförvärvsfrekvens och marknadsandel för att utvärdera vår framgång. Det är vettigt. Genom att regelbundet övervaka våra nyckeltal kan vi identifiera förbättringsområden och fatta datadrivna beslut för att optimera vår marknadsexpansionsstrategi. Exakt. Kontinuerlig övervakning och analys gör det möjligt för oss att anpassa och förfina vårt tillvägagångssätt efter behov. Det säkerställer att vi förblir agila på en dynamisk marknad. Jag är glad att vi är anpassade till vår marknadsexpansionsstrategi. Med noggrann planering, effektiv kommunikation och ett kundcentrerat förhållningssätt tror jag att vi kan uppnå stor framgång.
Jag delar din optimism. Med våra gemensamma ansträngningar och en väl genomförd strategi är jag säker på vår förmåga att ta tillvara nya marknadsmöjligheter. Låt oss få det att hända. Absolut. Tillsammans kan vi erövra nya marknader och driva tillväxt för vår verksamhet. Jag är upphetsad över möjligheterna. Låt oss komma igång. Stor entusiasm. Låt oss dyka in och göra vår marknadsexpansion till en rungande framgång. Jag ser fram emot våra nästa steg. Lycka till! Tack så mycket. Jag uppskattar ditt stöd. Låt oss hålla kontakten och uppdatera varandra om våra framsteg. Vi hörs snart. Lektion 5. Delning av taxipris. Hej Anna. Jag insåg precis att jag glömde min plånbok hemma. Kan du betala för taxin? Hej John. Inga problem. Jag kan täcka taxikostnaden. Vi kan dela upp det senare. Hur mycket kostar priset? Tack. Biljettpriset är $25. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen. Jag betalar för det nu. Vi kan betala beloppet senare. Det är viktigt att hjälpa varandra i tider som dessa. Jag håller med. Det är fantastiskt att ha någon du kan lita på. Jag kommer att se till att återbetala dig så snart vi kommer tillbaka. Det är väldigt snällt av dig. Vi har en god förståelse och förtroende mellan oss. Det är viktigt i varje vänskap eller partnerskap. Absolut. Förtroende är grunden för starka relationer. Det gör att vi kan lita på varandra och navigera i utmanande situationer tillsammans. Jag kunde inte hålla med mer. Det är också viktigt att kommunicera öppet och ta itu med eventuella ekonomiska frågor snabbt. På så sätt upprätthåller vi öppenhet och undviker missförstånd. Du har rätt. Tydlig kommunikation är nyckeln, särskilt när det gäller finansiella transaktioner. Det hjälper oss att upprätthålla en hälsosam och balanserad relation. Verkligen. Låt oss göra en mental anteckning av taxipriset och vi kan lösa det senare. Det är ett litet besvär i det stora systemet. Absolut. Jag uppskattar din förståelse. Det är lugnande att veta att vi kan hantera oväntade situationer smidigt. Inga problem alls. Livet är fullt av överraskningar och att vara flexibel och anpassningsbar är ett värdefullt drag. Vi kan hantera denna situation med lätthet. Jag är glad att vi är på samma sida. Tack än en gång för att du täckte taxin. Jag kommer att se till att ersätta dig så snart som möjligt. Du är välkommen. Jag litar på att du tar hand om det. Vi är ett team och det handlar om att stödja varandra när det behövs. Definitivt. Jag värdesätter vårt partnerskap och vänskap. Vi kan hantera alla utmaningar som kommer vår väg. Jag kommer att se till att betala beloppet snabbt. Jag uppskattar din tillförlitlighet. Det är ett nöje att arbeta och samarbeta med någon som du. Låt oss fortsätta stödja varandra och uppnå fantastiska saker tillsammans. Likaså. Vår synergi är det som gör oss starka. Jag ser fram emot våra framtida strävanden. Tack igen för din förståelse och stöd. Inga problem alls. Vi har varandras rygg.
Låt oss fortsätta framåt och erövra nya höjder. Vi hörs snart. Absolut. Spännande tider väntar. Låt oss hålla kontakten och hålla fart. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 6. Hälsosamma frukostvanor. Hej Anna. Jag hade precis en läcker och näringsrik frukost. Det är skönt att börja dagen på ett positivt sätt. Hej John. Det är fantastiskt. Frukost är verkligen en viktig måltid. Vad hade du? Jag hade en skål havregryn toppad med färsk frukt och en sida av yoghurt. Det var en perfekt kombination av smak och näring. Det låter förtjusande. Havregryn är ett utmärkt val för en hälsosam frukost. Det ger energi och håller dig full längre. Absolut. Det är en bra källa till komplexa kolhydrater och fibrer. Dessutom tillför frukterna en uppfriskande touch av sötma. Jag är glad att du inkluderade frukt. De är packade med vitaminer och antioxidanter, viktiga för ett starkt immunförsvar och övergripande välbefinnande. Definitivt. Jag gör det till en poäng att införliva frukt i mina måltider när det är möjligt. Det är ett enkelt sätt att öka mitt näringsintag. Det är en smart vana. Följer du en specifik diet eller matplan, eller fokuserar du på balanserade, hälsosamma måltider? Jag prioriterar balanserade måltider. Jag strävar efter att inkludera en mängd olika livsmedelsgrupper, proteiner, fullkorn, frukt, grönsaker, för att säkerställa att jag får alla nödvändiga näringsämnen. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Variation är nyckeln till en näringsrik kost. Det säkerställer att du får ett brett utbud av vitaminer, mineraler och makronäringsämnen. Absolut. Jag tror på att ge näring åt min kropp med hälsosamma livsmedel. Det hjälper mig att upprätthålla energinivåer och stöder min allmänna hälsa. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att lyssna på våra kroppar och ge dem rätt mat. Det är en form av självvård och självrespekt. Väl sagt. Våra kroppar är vår mest värdefulla tillgång och att ta hand om dem bör vara en högsta prioritet. Frukosten sätter tonen för dagen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en vana värd att odla. Att börja dagen med en näringsrik frukost hjälper oss att göra hälsosammare val under hela dagen. Exakt. När vi ger oss näring på morgonen är det mindre troligt att vi sträcker oss efter ohälsosamma mellanmål eller överdoftar senare. Det är en betydande fördel. En välbalanserad frukost kan bidra till viktkontroll och övergripande hälsosamma matvanor. Absolut. Det handlar om att göra små, positiva val som läggs upp över tid. Frukost är ett av de val som kan göra stor skillnad. Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss fortsätta prioritera vår frukost och inspirera andra att göra detsamma. Det är en liten förändring som kan ha stor inverkan. Definitivt. Små förändringar leder till stora förändringar. Låt oss sprida vikten av hälsosamma frukostvanor och ge andra möjlighet att ta hand om deras välbefinnande. Jag älskar din entusiasm. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan och uppmuntra andra att göra hälsosammare val. Låt oss hålla fart. Absolut.
Resan till en hälsosammare livsstil börjar med små steg. Tack för det insiktsfulla samtalet. Låt oss fortsätta vår strävan efter välbefinnande. Tack också. Jag uppskattar våra meningsfulla diskussioner. Låt oss hålla kontakten och fortsätta stödja varandra på denna resa. Var försiktig. Du också. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag framöver. Lektion 7. Utforska med bussar. Hej Anna. Har du någonsin funderat på att använda bussar som ett alternativt transportsätt? De kan vara ett bra alternativ, särskilt om du vill utforska specifika områden. Hej John. Absolut. Bussar kan vara ett bekvämt och kostnadseffektivt sätt att ta sig runt. De erbjuder flexibilitet och möjlighet att upptäcka nya platser. Det stämmer. Bussar har ofta omfattande rutter, så att vi kan nå destinationer som kanske inte är lättillgängliga med andra transportmedel. Jag håller helt och hållet med. De ger en fantastisk möjlighet att utforska olika stadsdelar och fördjupa oss i den lokala kulturen. Definitivt. Att åka buss kan också vara ett äventyr i sig. Vi får se staden från ett annat perspektiv och bevittna invånarnas vardag. Det är fascinerande. Bussar kan ta oss till platser utanför allfartsvägarna, vilket ger oss en chans att upptäcka dolda pärlor och uppleva autentiska lokala miljöer. Absolut. Dessutom är det mer hållbart och miljövänligt att använda kollektivtrafik som bussar jämfört med privata fordon. Det är en viktig punkt. Genom att välja bussar bidrar vi till att minska trafikstockningar och minska koldioxidutsläppen. Exakt. Det är ett litet steg mot en grönare och mer hållbar framtid. Och det är en bonus att vi kan spara pengar på bränsle och parkeringsavgifter. Jag kunde inte hålla med mer. Bussar kan vara en win-win situation, till nytta för både miljön och våra plånböcker. Exakt. Det handlar om att göra medvetna val som överensstämmer med våra värderingar och har en positiv inverkan på vår omgivning. Jag älskar ditt perspektiv. Att utforska med bussar vidgar inte bara våra horisonter utan gör det också möjligt för oss att göra skillnad i våra samhällen. Tack så mycket. Det är viktigt för mig att leva i harmoni med miljön och göra val som bidrar till det större bästa. Jag beundrar ditt engagemang. Låt oss uppmuntra andra att överväga att använda bussar som ett genomförbart alternativ för sina transportbehov. Det är en möjlighet till äventyr och hållbarhet. Absolut. Låt oss sprida ordet och lyfta fram fördelarna med bussresor. Det är en inbjudan att utforska, ansluta och göra en positiv inverkan. Jag är glad att vi är på samma sida. Tillsammans kan vi skapa medvetenhet och inspirera andra att anamma alternativa transportsätt. Definitivt. Allt börjar med små samtal som väcker nyfikenhet och driver förändring. Tack för denna insiktsfulla diskussion. Lektion 8. Omfamna konstruktiv kritik. Hej Anna. Jag tror att konstruktiv kritik är avgörande för personlig och teamtillväxt. Vad är dina tankar om detta? Hej John. Jag håller helt med.
Konstruktiv kritik ger värdefull feedback som hjälper oss att förbättra oss individuellt och som ett team. Det stämmer. Det gör att vi kan identifiera områden för utveckling och förfina våra färdigheter, vilket i slutändan leder till bättre prestanda. Absolut. Konstruktiv kritik, när den levereras med respekt och empati, kan vara en katalysator för positiv förändring och lärande. Exakt. Det är viktigt att närma sig kritik som en möjlighet till tillväxt snarare än en personlig attack. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att omfamna konstruktiv kritik visar vi vår vilja att lära och utvecklas. Exakt. Det krävs ödmjukhet och öppenhet att acceptera feedback och använda den till vår fördel. Jag älskar ditt perspektiv. Konstruktiv kritik kan vara ett kraftfullt verktyg för självförbättring och professionell utveckling. Tack så mycket. Det är viktigt att skapa en kultur där feedback värderas och ses som ett sätt att förbättra våra färdigheter och prestationer. Jag beundrar ditt engagemang. Låt oss uppmuntra andra att uppskatta och använda konstruktiv kritik i sina personliga och professionella liv. Absolut. Det handlar om att främja ett tillväxttänkande och skapa en miljö där feedback ses som en möjlighet, inte ett bakslag. Jag är glad att vi är på samma sida. Tillsammans kan vi bygga starkare team och stödja varandras tillväxt genom konstruktiv kritik. Definitivt. Det handlar om samarbete och att lyfta varandra. Konstruktiv kritik hjälper oss att nå vår fulla potential. Det är bemyndigande. När vi får feedback med ett öppet sinne låser vi upp nya möjligheter och driver oss till nya höjder. Exakt. Konstruktiv kritik driver vår personliga och professionella utveckling, vilket gör att vi kan bli de bästa versionerna av oss själva. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta att omfamna konstruktiv kritik och uppmuntra andra att göra detsamma. Det är en väg till kontinuerlig förbättring. Absolut. Tillsammans kan vi skapa en kultur som värdesätter feedback och hyllar tillväxt. Tack för denna insiktsfulla diskussion. Tack också. Jag uppskattar alltid våra samtal. Låt oss fortsätta att lära och växa tillsammans. Ta hand om dig. Du också. Ta hand om dig och ha en fantastisk dag framöver. Lektion 9. Avslöja hemdofter. Hej Anna. Jag är nyfiken på var vi kan hitta dessa fängslande hemdofter. Några idéer. Hej John. Absolut. Låt mig dela några insikter. Du kan upptäcka dessa härliga dofter på olika ställen. Det är spännande. Vad skulle vara en bra utgångspunkt för att utforska dessa dofter? Du kan börja med att besöka specialiserade doftbutiker eller avancerade varuhus. De erbjuder ett brett utbud av lyxiga dofter. Det låter som ett bra alternativ. Vad sägs om mer tillgängliga platser för dem med en budget? Väl, det finns också prisvärda alternativ tillgängliga. Lokala marknader eller onlineplattformar har ofta unika och budgetvänliga hemdofter. Det är bra att veta. Det är fantastiskt att det finns alternativ för alla, oavsett budget.
Absolut. Hemförbättringsbutiker eller till och med vissa stormarknader kan överraska dig med sitt urval av dofter. Det är intressant. Jag hade inte tänkt på att titta där. Det visar att vi kan hitta inspiration på oväntade platser. Definitivt. Genom att utforska olika källor kan vi upptäcka dolda ädelstenar och utöka våra lukthorisonter. Jag håller med. Det är fascinerande hur dofter kan väcka känslor och skapa en välkomnande atmosfär i våra hem. Absolut. Dofter har kraften att förvandla ett utrymme och göra det mer inbjudande och bekvämt. Det är sant. Det är fantastiskt hur en enkel doft kan ha en så djup inverkan på vårt humör och välbefinnande. Exakt. Därför är det viktigt att välja dofter som resonerar med oss och skapar en positiv atmosfär. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en personlig preferens som gör att vi kan uttrycka vår individualitet och skapa en unik miljö. Definitivt. Att experimentera med olika dofter kan vara en rolig och kreativ process som ger en personlig touch till våra hem. Det är underbart. Det är en möjlighet att utforska våra sinnen och skapa ett utrymme som verkligen återspeglar vår personlighet. Jag älskar ditt perspektiv. Låt oss uppmuntra andra att omfamna kraften i hemdofter och göra deras utrymmen verkligen förtrollande. Absolut. Det är en sensorisk resa som förbättrar vårt dagliga liv och ger glädje till våra hem. Tack för denna insiktsfulla diskussion. Lektion 10. Anpassa måltider med förhandsförfrågningar. Hej Anna! När det gäller måltider är det fantastiskt att veta att vi kan göra specifika förfrågningar i förväg. Hur ska vi göra det? Hej John! Absolut. Vi strävar efter att tillgodose individuella preferenser, så låt oss bara veta dina specifika önskemål. Det är fantastiskt. Så, om någon har kostbegränsningar eller allergier, kan de informera oss i förväg. Ja, definitivt. Genom att dela eventuella kostbegränsningar eller allergier i förväg, vi kan säkerställa en säker och trevlig matupplevelse. Det är viktigt. Det gör att vi kan tillgodose deras behov och tillhandahålla lämpliga alternativ eller modifieringar. Absolut. Vi vill att alla ska känna sig bekväma och nöjda med sina måltidsval. Det är fantastiskt att höra. Vad sägs om speciella preferenser som vegetariska eller veganska alternativ? Vi erbjuder absolut vegetariska och veganska alternativ. Det är bra för oss att veta i förväg, så att vi kan förbereda oss därefter. Det är underbart. Det är viktigt att tillhandahålla ett brett utbud av val för olika kostpreferenser. Definitivt. Vi vill se till att alla kan hitta något de kommer att njuta av och må bra av. Det är omtänksamt. Genom att ta emot förfrågningar kan vi skapa en middagsupplevelse som tillgodoser individernas behov. Absolut. Det handlar om att erbjuda personlig service och göra varje matupplevelse speciell. Det är fantastiskt att veta. Hur långt i förväg ska någon informera oss om sina specifika önskemål?
Det är bäst att informera oss minst 24 timmar i förväg, så att vi får tillräckligt med tid att förbereda och tillgodose förfrågningarna. Det är rimligt. Det ger oss gott om tid att göra nödvändiga arrangemang och ge en exceptionell middagsupplevelse. Exakt. Vi vill se till att allas behov tillgodoses och att de får en minnesvärd middagsupplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Genom att vara proaktiv och kommunicera sina önskemål kan gästerna få en verkligt anpassad måltid. Definitivt. Det handlar om att skapa en välkomnande och inkluderande miljö där allas behov respekteras och uppfylls. Det är underbart. Låt oss fortsätta att prioritera förhandsförfrågningar och erbjuda exceptionella matupplevelser för våra gäster. Absolut. Det är ett åtagande om exceptionell service och att se till att alla lämnar nöjda. Tack för denna insiktsfulla diskussion. Tack också. Jag uppskattar alltid våra samtal. Låt oss fortsätta skapa minnesvärda matupplevelser. Ta hand om dig. Lektion 11. Fängslande komposition med tredjedelsregeln. Hej Anna. När det gäller fotografering har jag hört talas om tredjedelsregeln. Ska vi ge det ett försök? Hej John. Absolut. Tredjedelsregeln är en bra teknik för att lägga till balans och intresse för dina kompositioner. Det låter spännande. Hur fungerar tredjedelsregeln? Tja, istället för att placera motivet mitt i ramen delar du bilden i tredjedelar både horisontellt och vertikalt. Det är intressant. Så, vad ska vi placera ämnet inom dessa rutnät? Helst vill du placera motivet längs en av de skärande punkterna eller längs själva linjerna. Det är fascinerande. Det verkar som om denna teknik kan skapa en mer dynamisk och visuellt tilltalande komposition. Absolut. Genom att följa tredjedelsregeln kan du ge balans, djup och en känsla av rörelse till dina foton. Det är fantastiskt. Det är ett enkelt men kraftfullt koncept som kan göra en betydande skillnad i den övergripande kompositionen. Definitivt. Det är en regel som många fotografer följer för att skapa övertygande och engagerande bilder. Det är fantastiskt att veta. Finns det några andra kompositionstekniker vi kan utforska? Absolut. Det finns olika tekniker som ledande linjer, inramning och symmetri som kan förbättra dina kompositioner. Det är underbart. Det är spännande att lära sig om dessa tekniker och tillämpa dem på vår egen fotografering. Definitivt. Genom att experimentera med olika kompositionstekniker kan vi tänja våra kreativa gränser och fånga unika bilder. Det är sant. Det handlar om att utforska olika perspektiv och hitta vår egen konstnärliga röst. Exakt. Fotografi är en form av självuttryck och kompositionstekniker hjälper oss att förmedla vår vision effektivt. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta att öva och förfina våra kompositioner med hjälp av dessa spännande tekniker. Absolut. Genom att integrera dessa tekniker i vår fotografering kan vi skapa visuellt fängslande bilder.
Tack för denna insiktsfulla diskussion. Tack också. Jag njuter alltid av våra samtal. Låt oss fortsätta att utforska fotograferingsvärlden och finslipa våra färdigheter. Var försiktig. Lektion 12. Packa för resor. Hej Anna, jag gör mig redo för min kommande resa. Har du några tips för att packa effektivt? Hej John. Absolut. Att packa effektivt kan göra din reseupplevelse mycket smidigare. Hur många väskor planerar du att ta med dig? Bara en resväska och en handväska borde räcka för mig. Jag vill hålla det lätt och bekvämt. Det är en bra strategi. Det är viktigt att bara packa det du behöver för att undvika onödig bulk. Definitivt. Så vad ska jag tänka på när jag bestämmer vad jag ska packa? Tänk först på klimatet och aktiviteterna på din destination. Packa kläder som passar vädret och mångsidiga för olika tillfällen. Det är vettigt. Jag ska se till att packa lämpliga kläder för vädret och alla specifika aktiviteter jag har planerat. Jättebra. Ett annat tips är att rulla kläderna istället för att fälla dem. Det sparar utrymme och minimerar rinkor. Det är ett användbart trick. Jag kommer definitivt att ge det ett försök att maximera utrymmet i min resväska. Tänk dessutom på vikt och storleksbegränsningarna för det flygbolag du reser med för din handväska. Bra poäng. Det är viktigt att följa flygbolagets riktlinjer för att undvika problem vid incheckning eller ombordstigning. Absolut. Och glöm inte att packa viktiga toalettartiklar och nödvändiga mediciner i din handväska. Ja, definitivt viktigt att ha dem lättillgängliga, särskilt under långa flygningar. Jag ska se till att packa dem separat. Jättebra. Slutligen, kom ihåg att lämna lite utrymme i resväskan för alla souvenirer eller föremål du kan få under din resa. Det är ett smart tips. Det ger utrymme för flexibilitet och förhindrar att din resväska blir för trång. Exakt. Att packa effektivt gör inte bara resan enklare utan ger dig också sinnesfrid under din resa. Jag kunde inte hålla med mer. Jag uppskattar alla dessa användbara packningstips. Tack för att du delar med dig av din expertis. Lektion 13. Organisera en produktiv arbetsyta. Hej Anna, jag har kämpat för att hålla fokus medan jag arbetar. Har du några förslag på hur du skapar en produktiv arbetsyta? Hej John. Absolut. En välorganiserad arbetsyta kan förbättra din produktivitet avsevärt. Vilka är några specifika utmaningar du står inför? Jag blir lätt distraherad av röran och desorganisation. Det är utmanande att koncentrera sig med ett rörigt skrivbord. Det låter bekant. Ett tips är att skapa en dedikerad arbetsyta fri från distraktioner. Hitta ett lugnt område där du kan fokusera. Det låter bra. Jag ska prova och utse en specifik plats enbart för arbete för att minimera distraktioner. Det är en bra idé. Ett annat tips är att rensa ditt skrivbord regelbundet.
Håll bara viktiga föremål inom räckhåll för att undvika onödiga distraktioner. Jag ser värdet i det. Att ta bort onödiga föremål hjälper mig att upprätthålla ett tydligt och fokuserat tankesätt. Absolut. Överväg dessutom att använda arrangörer som brickor eller behållare för att hålla dina förnödenheter snyggt ordnade och lättillgängliga. Det är ett praktiskt förslag. Att ha utsedda utrymmen för olika föremål sparar tid och förhindrar att röran ackumuleras. Verkligen. En annan användbar praxis är att skapa en daglig rutin. Ställ in specifika arbetstider och håll dig till dem för att skapa en känsla av struktur. Jag förstår vikten av en konsekvent rutin. Det hjälper till att skapa en produktiv arbetsrytm och förhindrar förhalning. Exakt. Se också till att din arbetsyta är väl upplyst. Naturligt ljus eller en bra skrivbordslampa kan förbättra fokus och minska ögonbelastningen. Bra poäng. Tillräcklig belysning är avgörande för att upprätthålla energi och koncentration under hela dagen. Slutligen, överväg att integrera växter i din arbetsyta. De ger inte bara en touch av naturen utan bidrar också till en mer positiv och lugnande miljö. Det är ett intressant förslag. Jag tänkte aldrig på fördelarna med att ha växter i min arbetsyta. Jag kommer definitivt att ge det ett försök. Jag är glad att du tycker att det är spännande. Växter kan förbättra den övergripande atmosfären och skapa en trevligare arbetsatmosfär. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips. Jag är angelägen om att implementera dem och skapa en mer produktiv arbetsyta. Lektion 14. Säkerhet under evakuering. Hej Anna, jag hörde att det kan finnas en evakuering i vårt område. Vad ska vi tänka på för att vara säkra? Hej John. Säkerhet är avgörande vid en evakuering. En viktig sak är att vara medveten om eventuella hinder i vår väg. Det är en bra poäng. Vi måste hålla utkik efter föremål eller hinder som kan hindra vår evakuering. Absolut. Tydliga vägar säkerställer en smidig och effektiv utgång från området. Det låter bra. Jag ska se till att vara vaksam och ta bort eventuella hinder om möjligt. Ett annat tips är att ha ett nödkit redo med viktiga förnödenheter som vatten, mat och första hjälpen. Det är en smart idé. Att ha ett särskilt nödkit säkerställer att vi har nödvändiga bestämmelser under evakueringen. Definitivt. Det är också viktigt att följa alla instruktioner eller vägledning från myndigheterna under evakueringen. Ja, vi bör hålla oss informerade och följa deras anvisningar för att säkerställa vår säkerhet och andras säkerhet. Dessutom är det viktigt att ha en utsedd mötesplats eller en plan om vi blir separerade från varandra. Bra tänkande. En förutbestämd mötesplats hjälper oss att återförenas och redogöra för alla i vår grupp. Absolut. Slutligen, håll dig lugn och hjälp dem som kan behöva hjälp, som äldre eller personer med funktionshinder. Det är en medkännande inställning. Att stödja varandra i sådana situationer är avgörande för allas välbefinnande.
Definitivt. Genom att vara förberedda och se upp för varandra kan vi navigera evakueringen framgångsrikt. Jag uppskattar dessa värdefulla tips. Säkerhet bör alltid vara vår högsta prioritet i alla nödsituationer. Du har helt rätt. Låt oss vara beredda, vara säkra och vara redo att hjälpa andra när det behövs. Kloka ord. Tack för att du delar med dig av denna viktiga information. Låt oss se till att vi är väl förberedda för eventuella oväntade situationer. Lektion 15. Återvinning. Flaskor, glas eller plast. Hej Anna, jag har undrat om återvinning. Okej, hur är det med flaskor? Ska vi återvinna glas eller plast? Hej John. Återvinning är viktigt för miljömässig hållbarhet. Låt oss prata om flaskor. Glas och plast har båda sina fördelar. Det är intressant. Vilka är fördelarna med att återvinna glasflaskor? Tja, glasflaskor kan återvinnas på obestämd tid utan att förlora sin kvalitet. Dessutom är de giftfria och släpper inte ut skadliga kemikalier. Det är imponerande. Så återvinning av glasflaskor hjälper till att minska avfallet och minimera miljöpåverkan. Absolut. Å andra sidan är plastflaskor lätta och mer energieffektiva att transportera på grund av sin lättare vikt. Jag förstår. Så återvinning av plastflaskor kan bidra till att minska koldioxidutsläppen under transport. Ja, det stämmer. Dessutom kan plastflaskor återvinnas till en mängd olika produkter som kläder, möbler och förpackningsmaterial. Det är fascinerande. Återvinning av plastflaskor bidrar till den cirkulära ekonomin genom att ge dem nytt liv i olika former. Definitivt. Det är dock viktigt att notera att inte alla plastflaskor är lätta att återvinna. Vissa typer, som de som är märkta med nummer 1 eller 2, accepteras mer allmänt för återvinning. Jag förstår. Så det är viktigt att kontrollera återvinningsriktlinjerna och se till att vi återvinner rätt typer av plastflaskor. Absolut. Att följa återvinningsriktlinjerna hjälper till att förbättra effektiviteten i återvinningsprocessen. Det är vettigt. Genom att återvinna flaskor, oavsett om det är glas eller plast, deltar vi aktivt i att minska avfall och spara resurser. Absolut. Det är viktigt att välja återanvändbara alternativ när det är möjligt för att ytterligare minska behovet av engångsflaskor. Det är en bra poäng. Genom att använda återanvändbara flaskor kan vi minimera avfall och påverka miljön positivt. Exakt. Små åtgärder som återvinning och val av återanvändbara alternativ gör tillsammans en betydande skillnad. Jag uppskattar denna insiktsfulla diskussion. Det är motiverande att veta hur vi kan bidra till en grönare framtid. Du är välkommen. Jag är glad att du tyckte att det var inspirerande. Kom ihåg att varje flaska vi återvinner tar oss ett steg närmare en mer hållbar värld. Absolut. Låt oss göra återvinning till en vana och uppmuntra andra att göra detsamma. Tillsammans kan vi göra en positiv förändring. Väl sagt.
Låt oss föregå med gott exempel och skapa en grönare framtid för kommande generationer. Håll dig inspirerad. Tack så mycket. Din entusiasm är smittsam. Håll dig inspirerad också och låt oss fortsätta göra skillnad. Lektion 16. Utforska en naturälskares paradis. Hej Anna. Jag hörde talas om detta fantastiska naturälskares paradis. Det låter underbart. Hur kan vi komma dit? Hej John! Att utforska en naturälskares paradis låter spännande. Vi kan överväga några alternativ för att nå dit. Det är jättebra. Vilka transportmöjligheter finns tillgängliga för oss? Tja, beroende på plats. Vi kan köra dit om det är tillgängligt på väg. Alternativt kan vi kontrollera om det finns några flygplatser eller tågstationer i närheten. Jag förstår. Så vi kan antingen ta en bilresa eller välja flyg eller tågresor för att nå naturparadiset. Exakt. Om vi väljer att köra kan vi njuta av den natursköna vägen och göra stopp längs vägen. Det låter som en fantastisk idé. Vi kunde utforska andra naturliga attraktioner på vår roadtrip. Absolut. Om vi bestämmer oss för att flyga kan vi leta efter flyg till närmaste flygplats och sedan ordna transport därifrån. Det är vettigt. Det är viktigt att planera vår transport i förväg för att säkerställa en smidig resa. Definitivt. Dessutom kan vi också överväga guidade turer eller kollektivtrafikalternativ som finns i området. Det är en bra poäng. Guidade turer kan erbjuda värdefulla insikter och göra vår upplevelse mer berikande. Ja, de kan ge information om den lokala floran, faunan och andra intressanta aspekter av naturparadiset. Det låter fascinerande. Det skulle vara fantastiskt att lära sig mer om de naturliga underverk vi möter. Absolut. En annan sak att tänka på är att kontrollera om några tillstånd eller inträdesavgifter krävs för att komma åt naturparadiset. Bra poäng. Det är viktigt att vara medveten om alla krav för att undvika besvär i sista minuten. Definitivt. När vi har all nödvändig information kan vi planera vår resplan och få ut det mesta av vår tid i naturparadiset. Det låter som en plan. Att forska och planera framåt hjälper oss att få en minnesvärd och trevlig upplevelse. Absolut. Låt oss se till att vi packar lämplig utrustning, som bekväma skor, solskyddsmedel och insektsmedel, för att fullt ut njuta av vår tid i naturparadiset. Det är en bra påminnelse. Att vara förberedd med rätt väsentligheter kommer att säkerställa ett bekvämt och säkert äventyr. Definitivt. Så låt oss börja undersöka naturparadiset, kartlägga vår rutt och göra oss redo för en otrolig resa. Jag är upphetsad. Låt oss dyka in i detaljerna och göra detta naturäventyr till verklighet. Jag kan inte vänta med att utforska. Jag också. Gör dig redo för en uppslukande upplevelse i hjärtat av naturens skönhet. Det kommer att bli fantastiskt. Tack så mycket. Din entusiasm är smittsam. Låt oss ge oss ut på detta äventyr och skapa oförglömliga minnen.
Lektion 17. Förtrollande rom. Hej Anna, jag ska på semester till Rom. Kan inte vänta med att utforska denna historiska stad. Några förslag? Hej John. Rom är verkligen förtrollande. Du är ute efter en god bit. Först, se till att besöka det ikoniska Colosseum. Det låter fantastiskt. Colosseum är ett måste se landmärke. Vad mer ska jag lägga till i min resplan? Missa inte Vatikanstaten. Peterskyrkan och Sixtinska kapellet är imponerande. Absolut. Vatikanstaten är rik på konst och historia. Jag kommer att se till att besöka dessa kända platser. Jättebra. Utforska också de pittoreska gatorna i Trastevere. Det är känt för sin charmiga atmosfär och utsökta mat. Det låter förtjusande. Jag är glad att vandra genom Trastevere och njuta av det lokala köket. Du bör också kasta ett mynt i Trevi-fontänen. Legenden säger att det garanterar din återkomst till Rom. Det är en rolig tradition. Jag önskar mig en önskan och kastar ett mynt i Fontana di Trevi för lycka till. Utmärkt! Och glöm inte att besöka Pantheon, en anmärkningsvärd struktur med magnifik kupol. Pantheon finns på min lista. Dess arkitektoniska skönhet är något jag inte vill missa. En annan rekommendation är att utforska Forum Romanum, där du kan fördjupa dig i antik romersk historia. Det är fascinerande. Jag tar mig tid att utforska Forum Romanum och lära mig om dess historiska betydelse. Slutligen, njut av äkta italiensk gelato medan du promenerar runt i staden. Det är en härlig godbit. Absolut. Gelato är ett måste i Rom. Jag kommer säkert att prova olika smaker under mitt besök. Det låter underbart. Rom erbjuder en perfekt blandning av historia, kultur och kulinariska läckerheter. Verkligen. Jag är tacksam för dina rekommendationer. Jag ser fram emot att uppleva magin i Rom. Det är mitt nöje. Njut av din semester och skapa vackra minnen i den eviga staden. Tack så mycket. Jag kommer att få ut det mesta av min tid i Rom och fördjupa mig i dess fängslande charm. Lektion 18. Utforska grannskapet. Hej Anna. Jag har undrat över det här nya stället. Hur långt är det härifrån? Hej John. Det är alltid spännande att utforska nya platser. Det är ungefär 5 minuters promenad härifrån. Det är jättebra. En kort promenad gör det bekvämt att besöka och upptäcka vad grannskapet har att erbjuda. Absolut. Att utforska grannskapet gör att vi kan avslöja dolda pärlor och lokala attraktioner. Det låter spännande. Finns det några specifika platser du rekommenderar att kolla in? Definitivt. Det finns ett charmigt café precis runt hörnet som serverar läckra bakverk och specialkaffe. Det låter som en perfekt plats att koppla av och njuta av några godsaker. Jag kommer definitivt att besöka kaffet.
Bra val! En annan plats värt att nämna är den lokala parken med vackra vandringsleder och en lugn sjö. Det låter underbart. Jag tycker om att spendera tid i naturen, så parken kommer att vara ett måste för mig. Jag är glad att höra det. Naturen har ett sätt att fräscha upp våra sinnen och förringra våra andar. Absolut. Det är viktigt att ta pauser och få kontakt med naturen mitt i våra livliga liv. Kunde inte hålla med mer. Tillsammans med dessa platser finns det också flera butiker och konstgallerier i närheten. Det är fantastiskt. Att utforska de lokala butikerna och gallerierna ger mig en chans att uppskatta samhällets kreativitet. Definitivt. Att stödja lokala företag och konstnärer är ett utmärkt sätt att bidra till grannskapets livskraft. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att främja en känsla av gemenskap och uppskatta den lokala talangen. Absolut. Och om du är intresserad av historia finns det ett litet museum bara några kvarter bort som visar områdets arv. Det är fascinerande. Jag tycker om att lära mig om det förflutna och förstå rötterna på en plats. Jag ska se till att besöka museet också. Det är en bra plan. Museer ger värdefulla insikter i en regions kultur och historia. Jag ser verkligen fram emot att utforska grannskapet nu. Det verkar som om det finns så mycket att se och uppleva. Jag är glad att höra det. Kom ihåg att ta dig tid, fördjupa dig i omgivningen och njut av varje ögonblick. Tack så mycket. Dina rekommendationer har väckt min nyfikenhet och jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta grannskapsäventyr. Du är välkommen. Njut av din utforskning och jag är säker på att du kommer att upptäcka några fantastiska saker på vägen. Jag uppskattar din entusiasm. Jag kommer att se till att dela mina erfarenheter med dig. Låt äventyret börja. Jag kan inte vänta med att höra allt om det. Säkra resor och ha en fantastisk tid att utforska grannskapet. Lyckliga upptäckter! Tack så mycket. Jag håller dig uppdaterad. Tills dess, ta hand om dig och ses snart. Lektion 19. Boka i förväg. Hej Anna, jag funderar på att åka på en resa. Är det bättre att boka i förväg? Hej John! Ja, det är alltid en bra idé att boka i förväg. Det finns gott om prisvärda alternativ tillgängliga. Det är vettigt. Att boka i förväg säkerställer att vi har fler val och kan säkra de bästa erbjudandena. Absolut. Det ger oss också sinnesfrid att veta att våra boenden och andra arrangemang tas om hand. Jag håller med. Det eliminerar stressen med planering i sista minuten och låter oss fokusera på att njuta av vår resa. Definitivt. Bokning i förväg hjälper oss också att undvika besvikelse om de platser vi vill besöka blir fullbokade. Det är en bra poäng. Speciellt för populära attraktioner eller evenemang är det viktigt att säkra våra biljetter eller bokningar tidigt. Ja, vissa platser har begränsad tillgänglighet,
så det är bättre att planera i förväg för att undvika att missa de upplevelser vi vill ha. Jag förstår. Genom att boka i förväg kan vi säkerställa en smidigare och mer organiserad reseupplevelse. Exakt. Det gäller inte bara boende utan också aktiviteter, turer och till och med transport. Det är sant. Det är fördelaktigt att planera och boka allt i förväg för att få ut det mesta av vår tid och resurser. Dessutom tillåter bokning i förväg oss att jämföra priser och hitta de bästa erbjudandena eller rabatterna. Det är en stor fördel. Vi kan ta oss tid att undersöka och välja de mest kostnadseffektiva alternativen. Ja, det är alltid givande att hitta prisvärda alternativ som passar vår budget utan att kompromissa med kvaliteten. Absolut. Bokning i förväg ger oss möjlighet att vara proaktiva och fatta välgrundade beslut. Det gör det också möjligt för oss att göra nödvändiga justeringar eller ändringar av våra planer om det behövs. Det är en bra poäng. Flexibilitet är viktigt och bokning i förväg ger oss större flexibilitet när det gäller att göra ändringar. Definitivt. Så oavsett om det är boende, aktiviteter eller transport är det klokt att planera i förväg och säkra våra bokningar. Jag håller helt och hållet med. Det är bättre att vara beredd och ha allt på plats innan vi börjar på vår resa. Absolut. Bokning i förväg lägger grunden för en smidig och trevlig reseupplevelse. Tack för att du betonar vikten av att boka i förväg. Jag kommer att se till att planera och säkra mina bokningar i förväg. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av din resa och ha en fantastisk tid att utforska nya platser. Jag uppskattar din vägledning. Jag kommer att göra nödvändiga arrangemang och ser fram emot en minnesvärd resa.